Ja, då har vi kommit till mitten av maj månad. Och den här första delen av filmen är inspelad på Sierra Leads nationalpark. Nere i ravinen så rinner den här lilla ån. Och kanterna är en massa med någon sten. Det är väldigt idylliskt där nere. Ett ganska populärt besöksområde. Nu är ju mitten på maj, då är det som vackrast med den ljusa grönskan i skogarna. Och här är vi uppe på något som heter Kopparhatten. Och den här ravinen som går igenom här med de här branta kanterna. Lite unikt för att vara i södra Sverige. Nu har vi kommit någon dag längre fram i månaden och en morgon när Sälsarlan satt och tittade på vägskylten. Och grönbenan här går och letar i vattnet efter flugor som den kan stoppa i sig. Maj månad är ju sångfåglarnas månad i högsta grad. De sjunger från på alla ställen. Skog och mark och överallt. Benan är ju också en vadarfågel. Som jag ser det är tidig morgon, lite svalt i luften. Det ryker från näbben när den sjunger. Sitter här och tittar ut över våtmarken och sången flödar och dess ner. I
båtängen. Här gick också ett par gravänder och en strandskata. Rätt upp en bit ifrån så satt enkelbäckafinen och tittade ut över vattenriket. Det är ju också en vardagsfågel som håller till i blöta områden. Jag ska säga att det läte låter som en, ett urverk. Tick-tack, tick-tack, tick-tack. En gulärla som letar efter mat bland grönskan här. Som fågel som trivs i den här typen av våta ängar och ängsmarker. Det är ju skickligt av den här enkelbäckasinen att kunna balansera på den här lilla toppen. Sitter gärna lite uppflugen ibland på någon som här topp på en buske eller någon staketstolpe eller dylikt. Det är säkert mycket ätbart här ibland grönskan. Under enkelbäckasinen så satt den här buskskvättan och sjöng. Mellanåt så lade den huvudet lite på sned, enkelbäckasinen, och tittade ner på den där buskvättan. Jag ser buskvättar nere på höger sida på trädet, bland lövverket.
fin utsikt här uppifrån. Ner över till Tvåtarika. Där den här sångaren också sitter på. Viktigt att kunna stå där uppe. Det stod där ganska länge också. En blåmes i kanten i en buske. Ja, det är ju törnsångare som låter på detta viset. Det känns högt om här flygande över vatten. Och ett par ringduvor som sitter här i ett träd. En bit ut i en torr buske så sitter den här sävsparven. Det är en fin tid, maj månad. Det är, tycker jag, en av årets finaste månader. Buskvättaren bit ut i ängen. Ser nu hur solen börjar värma i marken. Det är grönt och frodigt.
Nu har enkelbeckasinen flyttat ner en bit. Sitter här och tittar på buskvättan som håller på där i lite upp till höger. Brukar högt flygande. En bit bort i våtmarken så fortsätter grönbenan och leta föda. Det var flera stycken. I den lite torrare marken så gick den här storsporen och letade efter föda. Även den är ju en vadarfågel. Och ett par tanor drar över skogen. Grönska. Nu har vi förflyttat oss till ett parkområde som heter Alnarpsparken. Det är en lantbruksskola och ett universitet. Lantbruksuniversitet. Och det är känt för de här fina blåregnen på den här hussidan. Väldigt mäktigt och fint. Och många åker dit och tittar. På de här vackra blåregnen som hänger här.
har ju också en hel del andra buskar och träd. Och speciellt mycket rhododendron av olika sorter. Och blommande träd av många sorter. Där finns även en trädgårdssida som man kan se de här odlade växterna på. Den här sorten drar till sig mycket bi. Och de här vackra gula blommorna. Dekorativt gult och blått om vartannat här. Ja, det är en mycket vacker park. Jag kan varmt rekommendera att åka och titta på en stor park också. Den är mycket fin. Och med den här parken så avslutar jag film nummer 2 och välkomna er att se film nummer 3.